Pojkar, flickor, damer, herrar. Exakt. Hallå. I dagens video kommer det bli lite flummigt. Lite allt möjligt jävla bråte här. Till att börja med. Så jag kopplar till en sista kedja här. Sen tänkte jag visa lite allt möjligt här. Hur det går till. Vad som händer. Sker, fötter, jordbävning. Det är kaos. Det är mycket att göra. Det är ragg om 3 helger. Förstår ni? Jag är stressad så in i helvete. Något jävulst. Nästan som man vill skada sig och bli sjukskriven. Så man får någonting gjort. Sen tar vi denna då. Och sen så. Så. Sen tar vi den här tången. Så. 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 Det blir till handtagen. Snacka om stress. Ser ni det här jävla liket? Ja. Jag börjar slipa ner den. Testa på lite olika spets. Så. Så kommer det bli sen på taket. Så hela bilen blir blå. Vitt spets. Motorn är igen. Ja. Ny pluskabel till batterierna bak. Där. Ny ruta. Lite sexigt golv. Batteribank. Ja. Kedjor till nya dörrsidorna. Och det blir sexigt så in i helvete. Kolla här. Ser ni här? Så jävla sexigt det blir. Och så har ni elhissknapp. Och så. Oh jävla. Bockare. Snyggt som sajtan. Här bak. Relativt färdigt, så här kommer det att blusa ut. Nu hade du kunnat göra det lite snyggare kanske om man ville. Men jag är nöjd. Jag är nöjd. Mycket nöjd. Här. Så här blir det med bystalådan bak då. Den sitter inte riktigt på platsen. Men det är för att jag måste ställa in steget till dörrtalen. Fan vad jag babblar fort. Be om ursäkt. Om jag är lite stressad i mitt talande så att säga. Åh jävla, kolla dörrsidorna. Åh jävla. Hur jävla snyggt blir det, vänta. Oj, oj, oj. Ratten, oj. Vänta, 2 sekunder. Så, oj. Ratten är i. Karo gjorde en ny gaspedal till mig. Åh jävla sexy för att ni. Gamla pedalen får väl skicka till helvete. Så. Stereon är på plats. Ja. Mm. Exakt. Så dagens video blir lite bjuk. Lite kabbe. Lite städande kanske. Ja. Kanske fixa motorn till kabben då. Emellan städningen och sånt. Vi får se lite. Jag börjar experimentera med lite färg till kabben. Så stoppa i högtalarna. Ja, börjar gå åt rätt håll nu i alla fall. Det går åt helvete för Palo. Läcka olja. När den där adaptern går in typ i. Där. I alla fall. Där adaptern in i motorn från oljekylaren. Läcker sin helvete. Han får inte det tätt. Stackars lilla jävel. Titta den lilla fulla jävlen. Han håller på att plocka bort lite toning. Det går bara skala bort det så här. Kolla, skitslott. Är det sprittoning? Nej, det var sånt här jävla sånt här. Men den satt så. Och sen är det åt den. Ja, då var det ju kvar. Fan, vad duktigt. Han har bytt styrleder. För den var glapp så in i helvete. Och så håller han på att rycka lite toning. Och sen när han är färdig där då, så ska han komma in och hjälpa till i garaget. Jag var förbi en kollega som slutade. Så han håller på att rensa ut sitt garage. Så jag fick lite grejer då. Typ den. Biken. Sitter en 50-hungarsfrån motor. Stel axel. Go-kart-hjul, lite bröte. Ja. Får vi se om vi ska ha den så som den här eller om vi. Aj, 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 aj. Loss. Tack. Eller om vi slaktar den, bygger något kul. När man väl hinner med då.
Jag fick mitt hjullager i bucken med. Så där skulle dit. Jag kommer behöva göra en liten hylsa här på grejer för att det blev inte rätt lager. Och jag hittar inte rätt lager någonstans. Jag har kollat på massa forum. Googlat som en jävla dåre. Men jag hittar inte rätt grejer. Så vi får lösa det på smervis. Men det kan jag förklara sen när jag har gjort det. Jag har lämnat iväg den till en kompis. Då. Som ska tiga ihop en liten grej åt mig. Som jag kan använda som typ distanshylsa. Så att jag får det bra. Kan ta lite väl lång tid ibland när han gör det. Och han vet exakt vem han är. Men ja, det blir nog jättebra. När jag väl får det. Hej hej! Så bara stänger jag mitt ljud här så ska jag visa vad jag grejer med idag. Som ni såg innan så tog jag bort toningen. Det var alltså, jag ska se om jag har video på, eller... Nej fan, jag slängde ju all papper. Här ser man ju på ett ungefär. Det ser jag, gör jag mig bakom denna så syns jag ju lika mycket som jag syns här igenom. Bra. Hej för fan, ingen skillnad. Helt onödigt. Nu håller jag på med värmepaketet. För fan vad jag springer runt. När man kör allting på max här nere. Jag vet inte hur mycket ni ser, men allting är på max. Så all luft ju funkar då typ. Men när jag kör och har detta så. Så de två här i mitten. De blåser kallt oavsett. Oavsett hur jävla varmt jag kör. Så jag håller på och kollar på ett värmepaket som jag har löst. Och jag tror den står. Ja, så står den inne. Så då är det en spak här med vajer. Som öppnar och stänger den luckan. Så jag vet inte om det är vajer som har pajat så att han inte öppnar luckan riktigt. Så det bara blir kallt. Och sen så är det de två på sidan här då. Som har också vajrar. Så den funkar. Och den här är ju under tillbak. Så de två funkar. Så jag antar att det är något fel med denna. Ja, när den är uppåt då ska den vara uppe. När den är uppåt, då är den stängd. Är den stängd där nu? Nej. Där ser den ju för fan vara igång. Eller är det jag som har tänkt fel på den här skiten? Jag bara ökar ju allting till max, boy. Kanske därför. Det är nog inte fel. Det är bara jag som gör fel. Det är som vanligt. Jag är bäst. Det är nog fan jag som har gjort fel. Men jag tycker det är konstigt. Varför ska den vara avstängd när den ska vara igång? Helt efterbrytt. Eller så är det att det har gjort något galet. Ja, men vi hör snart. Så ska jag se om jag kommer fram till något eller inte. Ja, nej, jag vet inte. Jag blir fan inte klokare på det här. För den är... När den står så, alltså den är uppåt, på min, så är den på varm. Står den här jävla spaken på. Jag har inte de här nu. Men den spaken står på varm. Men då stänger ni för fan av fläkten som går de två som går här. Ni ser ju där nu att det står på cold. Det är cool som jag är. Och på höger sida där är det varm. Så nu är den ju blå. Och drar jag över den dit så blir den ju röd. Och då tycker jag att då borde den där vara öppen. Hej, kolla vad jag fyndade idag. Fynda. En asfrän verktygslåda. Vad gammal jag är. Men jag ska vara hemma. Kolla. Hur mycket plats som helst. Nej, så vi ska... Eller jag ska backa ut bilen. Provköra den där och sen när den är färdig så skiter jag i den. Och börjar nog med kabeln tror jag. Kör du nu? En. Tjabba, tjena, hallå. Det är söndag. Jag åkte ut hit nu igen. Om ni såg senaste videon, eller ser inte videon, men senast.
så fick vi igång, bullarna fick igång bjokmotorn. De har slipat mycket, jag vet inte hur mycket de har kvar att slipa, ingen aning. Jag har hållit på med cabben och nu är det bara finjusteringar, typ lite kanter, slipa bort lite och sådana saker. Men nu ska de här vara färdiga. Så det är ju lite att slipa ner, svetsa lite och sen fylla till med spackel kanske om det behövs. Bullen sa att han skulle komma ut, men jag vet inte fan om han gör det. Men vi får tacka för att ni prenumererar, kommenterar. Oh, ja, det blev fel. Skitsamma. Det är inte så mycket kvar på cabben, tror jag. Och inte så mycket på bjuken heller, men det kommer lite mer bjukvideos. Lite mer cabvideos. Det är ju det vi håller på med nu, det är ju cabben och bjuken. Boken ska ut snart. Cabben ska ut snart. Så det är väl de som ligger prio. 240 ska jag inte göra något mer nu, tänkte jag. Jag ska polera en fäll där, se om det blir bra. Vi fick igång den motorn, men skitsamma. Det tar vi i nästa video. Prenumerera, för, kommentera, likea, allt det där. Dela till vidare så vi blir flera. Så hörs vi. Ha det gött, hej.